kompisar på väg på äventyr. Vi har bokat flygbiljett och en hyrbil som var dyr. Kom att ha en polare som bor i Saint-Tropez. Han kan fixa in oss på kasinot här bredvid. Jag måste ringa Carina, får inte glömma det. Ge mig ett par minuter, sen så får vi se. Och jag hoppas jag får dra, och jag hoppas att hon hör. Jag måste ringa Carina, så får vi se hur jag gör. Det blev lite sent igår och vi kom aldrig ut. Carina ville prata med mitt kontantkort. Det tog slut. Ikväll så blir det underhållning här på vårt hotell. Men det beror det på hur allting går för mig ikväll. Jag måste ringa Carina, får inte glömma det. Ge mig ett par minuter, sen så får vi se. Jag försöker en gång.